Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Och gott folk, vet ni vad? Jag har med mig en väldigt speciell gäst idag som jag aldrig har träffat i hela mitt liv. Men, ja, vi ska presentera han, hälsa han välkommen. Så vi hälsar Jonathan välkommen. Hej Jonathan, välkommen till Norrlands skuggsida. Tack så mycket. Allt väl med dig? Yes, ja, men det är bara bra, man kan inte klaga. Härligt, härligt, vad bra. Du, vi kan ju, vi kan ju dra lite grann till folket hur vi kom i kontakt med varann. Ja, men absolut. Absolut. Du håller ju på med sociala medier och jag såg det på sociala medier. TikTok närmare sagt. Och Ja, men precis. jag tyckte att du hade så superbra innehåll och budskap så att jag skrev till dig. Tackar. Och du svarade. Ja. Faktiskt. Och så, det är den vägen. Vi har aldrig träffat varandra eller något sånt. Fast vi är från samma stad båda två. Precis. Ja, men jag är ju från vackra Luleå. Vackra Luleå, ja. Ja, men det stämmer bra. Jo, men vad härligt. Men det är ju kul alltså. Det är ju så här man bygger nätverkar och vad ska man säga? Alla människor får komma ut och berätta sitt. Och vad de tycker och tänker och brinner för och sånt där. Och du är väldigt påläst har jag märkt också och väldigt kunnig i det du pratar om. Tackar. Man försöker hålla sig uppdaterad i alla fall. Jo, men det är ju bra. Det måste man nu faktiskt i det här samhället om man ska kunna föra en konversation med någon. Ja, men precis. Så att det är ju så. Men vem är du då, Jonathan? Vill du berätta lite om dig själv? Ja, men absolut. Nej, men mitt namn är då Jonathan Nordmark och ursprungligen så kom jag faktiskt från Colombia, adopterad. Och varit adopterad när jag var knappt 1 år, bara några månader. Och då bodde då mina föräldrar bor kvar i Luleå då, så då har jag vuxit upp i Luleå. Men inte i Luleå stad utan i utkanten av Luleå, en by som heter Alvik-Långnäs. Och där har man då gjort alla sina ödmjuka år. Från man var liten grabb tills man varit uppe i sin 20. Och då flyttade jag in till stan och sen därefter så lämnade jag Luleå när jag var ungefär 21 eller 22 där kring. Så jag bodde 1 år i London och sen började jag då plugga i Umeå. Och så sen efter Umeå, efter många år av studier, så har jag faktiskt bott en sväng nere i Kalmar på grund av jobb. Och nu bor jag i Göteborg och det är därför vi också har det här poddavsnittet via telefonen då. Jag befinner mig på västkusten. Ja, det är vackra västkusten som Sverige har. Men du, så man kan ju tro att du är lastgammal, men det är du ju inte. När du har hunnit med så mycket med studier, flytta, bott utomlands, pluggat här, pluggat där och allt sånt där. Hur gammal är du? Fyller 32 i år. Okej. Ja, så man är inte så gammal, men ibland kan man känner sig lite äldre i alla fall, men jag skulle inte säga att man känner sig gammal. Nej, men det är ju det jag tänkte, alltså, för du ser ju inte gammal ut heller, alltså om du missförstår mig rätt nu när man ser dig och sådär. Alltså ska jag vara ärlig, jag tippar på typ 25. När jag har sett det är ju så. Det är smickrande. Ja. Man är 32. Ja, men det är en bra ålder. Man är fortfarande... men precis. 32 säger de är väl som nya 22. lite grann. Men man hoppas det. Ja, lite annat än med mig, den är gammelgubben här. Jag är 48. Jag fyller 49 år. Så att, i sin 40 det är också ont. Ja, det är det. Det är hur jag brukar säga så här, åldern har ingen betydelse. Det är hur du känner dig. Hur du är som person. Ja, men precis. Det är bara en precis. Ja, man får inte sluta leva för det liksom. Nej, absolut inte. Men en sak jag varit väldigt, som jag fastnade på, du sa att du är adopterad från Colombia. Ja, men det stämmer. Och du kom hit när du var väldigt liten då. Ja. Hur har den uppväxten varit för dig som adoptivbarn, om man säger så, i Sverige? Förstår du vart jag vill komma lite grann? Jo, ja men absolut. Jag delar ju mycket utav sådana här tankar på mitt TikTok-konto också.
identitetskriser eller att utstå rasism och diskriminering för att man kommer in i en miljö där man är annorlunda och så vidare. Och alla de här tankarna och erfarenheterna och hur man har blivit bemött har väl ändå präglat där man är idag och fortsätter prägla en i sånt som man, hur man ser världen och så vidare. Och jag brukar väl säga som så, det har ju varit lite, vad ska man säga, vi lär oss och vi växer både som samhälle och som individer, och det har ju varit mycket på tapeten de senaste åren just om det här med, vad ska man säga, internationella adoptioner. Och vi har väl ändå samtalat med många som adopterade i trygga miljöer och hur vi ser på den här saken, och speciellt många som adopterar från Colombia då, för det blir lite mer närmare till hem så att säga. Men det finns väl ändå någon form av undertoning att en adoption kan väl ändå i grunden ha ett gott syfte, men det har ju sina konsekvenser som kan slå väldigt fel också. Och det beror ju helt enkelt på först och främst hur mycket förståelse den familjen man kommer till som adopterar och vilket syftet är, och sen också miljön runt omkring en. Men det lämnar jag lite osagt så att jag kan ju bara berätta hur min upplevelse har varit. Och absolut. Min upplevelse, eller hur jag erfarat saker, så tycker jag väl ändå att just mina föräldrar och alltså mina adoptivföräldrar och så vidare har gjort ett bra jobb, och jag ser dem som mina föräldrar liksom. Det finns ingenting att säga där. Men däremot så har det ju varit utmaningar kanske när man går ut i världen, hur folk identifierar när man har sett på mycket rasism och sådana saker. Och i och med att jag är då mörkhyad så kan det ha slagit dubbelt, för jag vet ju vissa som adopterade även från Colombia, men som kanske inte är mörkhyad utan som är mer, har mer ljusare hudfärg och så, men även att man ser att de inte är, kanske har härkomst från Sverige, så har väl det varit en sak de har kunnat komma undan med, men inte riktigt jag kunnat komma undan med. Ja, nej, men det finns ju någonting i det du säger, för att många går ju på det här med hudfärgen. Alltså, ja, men precis. Och det de inte vet är att Sydamerika då koloniserades av europeer. Ja, men precis. Specifikt då, vad ska man säga, Spanien brukar ju vara. Jag brukar ibland vilja, när man pratar om sådana här ämnen, så brukar också, även om det är sant att det är europeer, så brukar jag vara tydlig med att det var ju bara några få länder som var att kolonisera runt om i världen. Om vi säger idag, Europa är 44 länder idag, har jag för mig. Men det kanske är 5 länder som var stora kolonisatörer och 3 som var väldigt stora. England, viss mån Portugal då till en början, men Spanien och sen Frankrike. Och sen hade man ju vissa andra länder också som var in i det här för att man ville tjäna pengar, och det fanns nya handelsvägar och man började dominera havet. Och då är det ju mest de här länderna som hade tillgång till havet från första början då, typ Belgien och Nederländerna och så vidare. Men det är ju precis som du säger, det är klart alla de här länderna har ju sitt geografiska ursprung i det vi kallar idag är Europa. Absolut. Så det stämmer ju, men det var ju några få då, i och med att det finns ju en anledning till varför stora delar av världen där de här har varit, varför man även vid sida med andra språk pratar då engelska och franska och spanska och portugisiska och nederländska och så vidare. Men i mitt fall då, Colombia, då är det ju då spanska och engelska, men spanska som är liksom, vad ska man säga, det nationella språket, och så, ja men precis, och så har du ju då kreol eller språk som har blandat ihop sig de med engelska vid de öarna och provinserna vid Karibiska havet som tillhör geografiskt Colombia. Ja, men det är ju så. Det är ju som spanskan är ju, om man säger så, det är ju huvuddelen av språket, förutom då som du sa folk alltså urbefolkningen och sånt där. För spanskan är ju, det pratas i hela Sydamerika förutom i Brasilien där det är portugisiska. Ja, men precis. Och spanska, jag brukar ju säga så här att den största, alltså när jag tänker, vi vet ju både du och jag så här att här i Sverige är man ju väldigt amerikaniserade. Men man är ju amerikaniserad av den anglosaxiska delen av USA. Men Amerika för mig, när jag tänker Amerikas eller Amerika eller hur vi nu vill benämna det, då tänker jag ju på den framförallt den latinska eller spanska delen, för den har ju ändå
stora rötter i USA också. Jo. Alltså liksom cowboykulturer och allt som egentligen är en mexikansk och spansk kultur och arkitekturen och hur uttryck och vissa saker. Vi har ju 70 miljoner latinos som bor i USA som man också har spanska som ett modersspråk, men man tänker inte på det, för man tänker bara att det är engelska. Jo, nej, men det är ju så. Det är många tror att men i Colombia pratar man colombianska, i Chile pratar man chilenska och i Spanien pratar man spanska, men inte i Mexiko och i Sydamerika. Det pratar man, som jag sa, de här olika mexikanska, men det finns ju inga sådana språk. Det finns ju inget språk som heter, utan det är spanska. Sen har den olika dialekter. Ja, men precis. Och sen har vi ju då, sen finns det ju hur många ursprungsspråk kvar, men den största i Andena-området där jag har mina rötter, och vilket jag även har ur härkomst när man gjort sådana DNA-test som jag ibland har delat med mig av på mitt TikTok-konto, så är ju också, tillhör ju också ursprungsbefolkning utöver spanska och västafrikansk härkomst. Så är det ju Quechua som är egentligen ett språk som Inka-folket pratar, men man säger Quechua-folket för att det är ändå upp till mellan 10-15 miljoner människor som pratar det i andra områdena som sträcker sig då i Peru och delar av Bolivia och norra Chile och så Ecuador och så lite in på i Colombia. Men det är ju som ett folk som är indelat i olika grupper egentligen. Vi har Ayomara och så finns det lite andra också i Bolivia. Och lite precis så. Det var det jag tänkte, för egentligen så är de ju i grund och botten är de ju samma, fast de har ju delats upp i olika områden. Och men precis. Efter det. Ja. Ungefär. Det är ju, om man ska säga så att folk förstår lite grann, det är som vårdan urbefolkning här i Sverige. Det är ju samerna. Om jag inte har helt fel. Nej, men det stämmer. Ja. Och det är ju de som är då svenskarna, urbefolkningen, och så efter det har det ju som, men det har också blivit samma sak som det är ju i resten av världen där det finns urbefolkning, att de har ju blivit minoritetsgrupp. Och man har förtryckt dem, mer eller mindre. Tyvärr. Det är intressant fakta dock, så i Peru och Bolivia så är ju faktiskt ursprungsbefolkningen en stor del av, det är väl ungefär 50-50 om man tänker demografiskt utifrån deras befolkningsmängd. Men de är ju absolut en minoritet när det kommer till deras sätt att leva. Men det sker ju lite förändringar som jag också ibland tar upp på mitt TikTok-konto med olika ekologiska, filosofiska ideologier som Pachamama och sådana saker, att man får in saker i grundlagar som egentligen har sitt ursprung från urbefolkningen, hur man ska behandla till exempel miljö och klimat. Det är därför klimatrörelser alltid haft ett starkt fäste i Sydamerika. Ja, och det är väldigt viktigt. Ja, nej, men det är väldigt viktigt tycker jag, för att man ska ju aldrig glömma sin ursprung, alltså om man säger så. Och så sen ska ju folk bli medvetna om att det förstörs väldigt mycket genom exploatering av urbefolkning, regnskogarna och etc. För att det är ju den här kapitalismen som det handlar om, tyvärr. Och djuren råkar illa ut, människorna råkar illa ut, skogarna brinner och man ser ju allt det här nu. Och det är ju hemskt. Jo, men precis. Men däremot så för att också kunna ge en positiv bild på vad som görs på marken, så finns det också kraftiga rörelser som tar strid mot detta, och om man ser också långsiktiga men positiva förändringar. Det som har drabbat mycket i Sydamerika har ju varit mycket konflikter, inbördeskrig, och som har lett mycket till korruption då, som har gjort det lättare för internationella bolag att etablera sig för att exploatera mark och det. Och där kommer ju då USA in ganska kraftigt då, som har alltid betraktat resten av Amerika som sin bakgård, och vi ser ju lite tendenser av ett fortsatt sådant projekt nu med den ledningen som är nu också då, att man ser sig ha rätten till att kunna göra lite vad man vill i de här andra länderna i Amerika, för att deras, precis som du säger, att deras kapitalistiska maskineri ska liksom alltid ha oändlig tillväxt, och när det inte räcker på hemmaplan, då måste man liksom förädla
i andra områden som inte är deras då. Och det drabbar ju lokalbefolkningarna runt om i hela Sydamerika. Men jag känner nog ändå någonstans att det börjar komma också en, vad ska man säga, kraftigt motstånd som gör att kanske USA inte har det lika lätt att dominera de här regionerna som de hade på 50-, 60- och 70-talet. Ja, nej, men det märker man. Men det är ju det som är bra, att de har ju börjat förstatliga naturtillgångarna. Om man säger så. Och man ser ju det är ju bara att ta ett exempel. Vi ser ju vad USA har gjort med Venezuela nu. Visst, jag håller inte med Maduro överhuvudtaget. Nej, samma här. För det är en diktator. Men USA har ju inte rätt att bara komma och ta över ett annat land hur som haver. Bara på falska grunder och påståenden. Nej, men precis. Och det är ju det som har varit i Sydamerika väldigt, väldigt mycket. Alltså som du sa, 50, 60, 70-talet. Och än idag kan man ju se det. Alltså det är ju bara att kolla Argentina. Han betalade ju Milei, alltså USA, massvis med pengar ifall han skulle bli vald. Och så vidare. Det är för att de vill ju styra och de vill ju komma åt naturtillgångarna som finns där. För det behövs ju till att bygga vapen, batterier, you name it. Allt. För Sydamerika eller Latinamerika överlag är ju väldigt rik på mineraler. Ja, men precis. Eller rikt på det mesta egentligen. Ja. Skulle de kunna, jag brukar säga det, skulle Sydamerika få ha allt det de har i fred. Alltså de skulle klara sig i det mesta. Ja. Kollade en sån här senaste undersökning om Colombia faktiskt. Och Colombia har ju ett överskott i nästan det mesta. Nästan självförsörjande på alla former utav livsmedel. Ja. De har ju alla former utav energi. Alltså, det skulle ju kunna gå för dem att kunna leva helt själv egentligen. Ja. Men det tillåts ju inte på grund av den här internationella kapitalismen. Liksom. Ja, nej, men det är ju det. Och nu ser vi ju den här presidenten som Colombia har nu, Petro. Han är ju väldigt bra. Ja. På så Han är sätt. riktigt bra. Han är bra för han vill ju det bästa för landet. Han är inte en sån här som det man har sett och läst om han och hur han uttrycker sig och talar. Att han ser vad som är bäst för landet. Precis. Och för folket. Och det är det som är viktigast. Och men precis. Korruptionen har ju minskat ganska bra faktiskt i Colombia har jag läst. Sen han tog över. För han ändrade väl lite regler och lagar och sånt där. Jo, och han är ju inte rädd för att ta en konflikt heller. Att han är inte rädd för obekväm stämning. Liksom. Han har ju liksom en mörkare historia, hur man nu vill se på det, när han var med. Var det M19 som är en falanggren i liksom FARC-gerillan då. Yeah. Men sen har han ju varit borgmästare av Bogotá. Det här var ju i hans ungdom då. Yeah. Men jag tror att det som har gjort han till en politisk stjärna, det är ju att han är inte rädd för att gå in och det blir obekväm stämning. Eller att säga som det är liksom. Nej. Och få driva hårt igenom det liksom. Och det är ju sådana ledare som behövs. De som vågar stå upp och säga ifrån och stå emot. Ja, men precis. Nu kommer vi ju lite från ämnet, Jonathan, men det är ju ändå intressant. För det är ju det här vi båda liksom tycker är väldigt intressant att prata om och diskutera och sånt där. Och det är ju alltid kul att diskutera med någon som vet vad man pratar om också. Ja, men absolut. Men jag tänkte just det, vi kommer lite av. Jag kan gå tillbaka lite grann då där. Kopplingen med uppväxten och det. Jo, men jag tänkte bara på en grej. Du nämnde ju TikTok. Vad heter du på TikTok så folk får veta? Presentera din TikTok. Ja, jag heter Jontaba. Så det blir som enkla Jonta med lite på sån norrländsk, alltså Jontaba. Så in och följ folk och kolla in Jontaba. För han har riktigt, riktigt bra content måste jag säga. Ja, tackar. Det är bra. Ja, nej, men då fortsätter vi ju därför den är spännande historien om din uppväxt. Ja, precis. Som sagt, vi hamnar ju på ett sidospår här när jag berättar egentligen mitt ursprung. Men det tydligaste ursprunget jag har är väl Västafrika egentligen. För då ska man komma ihåg att många länder i Amerika, ända från Brasilien och ända upp till USA och Karibien och alla länder däremellan, hade ju liksom slavhandel från vad ska man säga, mitten av 1500-talet, men tog fart 1600-talet och så framåt till mitten av 1800-talet. Ja. Så det finns ju mycket människor som kommer från, som har rötter eller härkomst från Västafrika. Och
som jag nämnde tidigare så har man gjort lite DNA-test på grund av att man är nyfiken. När man adopterar då så är väl halva mig är väl västafrikan och sen delad därefter från ursprungsamerikan och sen europé då, spansk och lite italiensk för den delen. Okej. Ja, faktiskt. Men hur som helst så det, oavsett att man är mix eller vad man vill kalla det, så är det ju så att när man har vuxit upp där man har vuxit upp så har det inte alltid varit lätt just i de här frågorna eller hur man har blivit bemött för att man har haft en mörkare hudfärg. Och det är väl kanske att bottna i de identitetskriserna och sådana bemötanden och sån trauma till och från som har egentligen, som formar en till den man är idag och hur man ser världen. Ja. Och det har väl, alltså som jag brukar säga, period, om jag tänker tillbaka hur det var kontra hur det är nu, så skulle jag nog kunna vilja påstå att det kan och kanske vara värre för många unga som växer upp nu. Det tryggheten som kanske finns är ju att de är fler. Så man kanske har mer att luta sig mot än vad jag hade när jag växte upp. För jag var ju alltså nästan helt själv som var mörkhyad på de flesta skolorna som jag gick. Så att när det väl hettade till eller det vart sådana konflikter eller när det kom till att beröra sådana här ämnen så var man ju alltid ett offer. Okay. Så att då var det ju, man hade ju kanske inte så många som, det är många som stod upp absolut som inte håller med, det är viktigt att benämna liksom. Men man kände sig ju ensam i förståelsen eller hur man ska vända sig med någon när det liksom, när det händer. Och att rasism i min mening, om man kollar per definition, för det där tycker jag också är så slukt just nu i de tiderna vi lever, eftersom att vi har ett parti i riksdagen då som har rötter i etnonationalistiska och rasistiska rörelser. De vill ju som försöka kunna göra ett begrepp, göra rasism som ett begrepp som är tolkningsbart. För att man ska alltid kunna komma undan med att man inte är rasistisk, fast det är rasism det handlar om. Och om man då kollar per definition när man har blivit äldre, så kan man ju egentligen konstatera att hela ens liv har väl präglats i alla fall av strukturell rasism utan att man kanske har tänkt på det. Men man har gått runt och inte alltid mått så himla bra, haft identitetskriser men inte riktigt förstått varför. Men nu förstår man ju varför. Jo, och det är ju det som är alltså när man är barn och liten, alltså då leker man ju. Alla leker med alla, då görs det ju inte skillnad. Alltså nu pratar vi dagis och vad heter det, förskola och allt det här. Ja, jag är inte så insatt i vad allt heter nu för tiden. För allt har ju bytt namn. Men det kan jag känner ju igen det där du säger att man kände sig som utanför. Man kände inte någon gemenskap, alltså ingen tillhörighet riktigt. För man såg ut på ett sätt. Fast man hade ju människor som stod upp för en och backade en och sånt där. Men de var ju inte så många ändå heller, för många var ju rädda för att inte passa in då med de andra. Alltså förstår du hur jag menar? Ja, men precis. Man är rädd för att men om jag står upp för Jonathan, men då kanske jag blir utfryst i matsalen nästa gång eller någonting för att man är ung och osäker. Eller att det är ju mycket andra saker som händer i en, vad ska man säga, tonåring eller när man växer upp. Det är ju många saker som händer bara. Så att den har man ju förståelse för liksom. Men jag tänkte mycket mer så här att ibland kunde det inte, att rasismen hade ju som ingen ålder eller kön eller så sätt, utan det är ju, jag brukar säga som att många delar av västvärlden har ju liksom det som en stomme som har byggt upp delar utav det, att det har ju funnits ett sätt att tänka så här som har varit fördelaktigt för väst. Och just det arvet, även om vi försöker bli bättre. Nu ser det ut som nu ser det ut i Sverige i alla fall som att man vill bli sämre. Men det går ju i vågor i alla fall. Men att det går som inte att förneka att det är alltid närvarande. Men det kan aldrig liksom försvinna. Nej, och så sen, fast man kanske inte många menar det på ett dåligt sätt, så blir det ju ändå fel, alltså förstår du? För det är ju hur folk uttrycker det, hur de visar det. Som till exempel, vi tar bara ett exempel. Jag hade en liten diskussion här tidigare idag. Att när jag kollade på ett program och det handlade om djur. Att vi säger till exempel Mexiko, de hade ju inga djurlagar på så sätt. Och man tycker att det är hemskt. Men att man då jämför det och säger, ja men
med Grekland till exempel. Att det är bättre i Grekland än vad det är i Mexiko. Det vet man ju inte för jag har inte varit i Mexiko, men av det jag ser, visst, Mexiko har varit korrupt, men att man uttrycker sig och säger, ja men grekerna, de är mer lik oss. Mm. Förstår Ja, men jag du? håller med och jag förstår exakt vart du vill komma och det är lite det jag tänkte fortsätta vidare på. För då måste man egentligen, jag kan ju bara dra lite så här, för jag pratar mycket om rasism och vad det egentligen är. Många tänker ju typ att det ytliga, att någon säger någonting som är diskriminerande eller att någon skulle kalla en n-ordet eller något sånt där. Och absolut, det har ju sitt hem i rasismen och diskriminering att göra. Men det är ju mer den ytliga individuella. Jag är ju mer nyfiken på att liksom göra mig av med det på det strukturella. Och det finns ju precis som du säger att även om många människor kanske tittar sig i spegeln och vet med sig att men jag har genuint ingenting emot människor som kanske kommer från Mellanöstern eller Afrika eller andra delar av världen eller vad det nu än kan vara, Sydamerika. Men det finns ju alltid ett hierarkiskt tänk att för rasismen, om man bryter ner vad det egentligen handlar om, utöver att man tänker att människosläktet är indelat i raser, vilket inte får stöd av vetenskapen eftersom att det är ju någonting som vi människor har skapat som en så här, alltså sociala strukturer. Det finns inget riktigt biologiskt, alltså så här, inom vetenskapen som säger att det finns människoraser. Nej. Men vad hela tänket handlar om, det är att man vill kategorisera in människosläktet i raser där man bygger hierarkier, att det finns en grupp som är överstående än alla andra på grund utav att man tänker att olika etniska grupper eller olika härkomster eller olika kulturer eller det vi då paraplybegreppet menar ras i det här sammanhanget är tilldelade olika egenskaper och har olika beteenden som är nerärvda och oförändliga. Och om man utgår då från den ståndpunkten som rasism som ism, en ideologi och en världsbild cirkulerar kring, då blir det ju väldigt tydligt när man pratar med människor eller hur vi fördelar vår politik eller hur man ser världen eller media eller vad det nu är. Att man kan snabbt se att rasismen är alltid närvarande, men den är säkert inte medveten att vara det. Och det är precis som det där du säger att liksom grekerna kanske, vi tycker att de verkar vara mer lika oss för att vi har ju blivit inmatade sedan andra världskriget, att det här Europa liksom, och det var det jag också ville prata om tidigare när vi pratade om det här med att Europa koloniserar världen. Ja, det var några få av alla länder i Europa liksom. Men att man har det här kollektiviska tänket Europa, men vad det egentligen handlar om så är det ju vita människor, om vi ska liksom komma till liksom kärnan av det. Och då blir det så att till exempel att alla människor som är muslimer eller har härkomst från Afrika eller är från Afrika eller Sydamerika, de associeras alltid som att det är någonting dåligt. Och det är ju det som är rasismen. Att det var ju senast nu jag satt och lyssnade på lite grejer när de pratar om det här med alltså högerextremt våld och att då en person som är högerextrem och begår våld, den är missförstådd som människa, den är kanske psykiskt sjuk, den har haft en dålig uppväxt, men skulle det vara en som är muslim eller någon från Afrika, då är det direkt deras kultur, är det bara som den som grupp att det är så här de är. Ja, nej men det är ju så. Och det jag tänkte på, det du är inne på, det är väldigt viktigt faktiskt, för att det spelar ingen roll, det är hur du uttrycker dig som blir fel. Och man måste som tänka på, man kan ju inte säga, jag tycker inte det, och alltså sånt är ju mig riktigt irriterad faktiskt, att när de säger, ja men de är mer lik våran kultur, alltså mer lik oss, bara för att okej, de är fortfarande inte vita grekerna, men de är ju europeer, alltså då ser de den bilden, så att det blir som dubbelmoral i min värld. Och jag tror vad det handlar om mycket, för jag har ju som sagt liksom härkomst, alltså jag tillhör den afrikanska diasporan. Och den kulturen har ju varit väldigt inflyttningsrik över hela världen. Och då brukar jag alltid när jag möter någon som, men vi kan inte ha mångkultur och så vidare. Så brukar jag, men vad lyssnar du på för musik? Vad ser din Spotify-lista? Och så ser jag liksom all musik som har här sina rötter i den afroamerikanska diasporan. Och då blir det ju så här, man vill associera sig med och tycker att det är okej så länge det är någonting som är inflyttningsrik eller coolt eller någonting som värdesätts högt. Så då kanske så här, grekerna okej,
man får alltid höra från historieböcker och där man går till skolan och även vissa pratar så fortfarande att Grekland är liksom grunden av demokratin och civilisationens vagga för Europa, och då kanske man vill knyta an dem som att men vi är ju lika dem liksom. Ja. Men jag menar, skulle du gå tillbaka 2000 år så skulle nog en från Grekland kunna säga att den har mer gemensamt med någon från Egypten eller Syrien eller Assyrien då, som det kanske hette då, än vad de skulle ha med Sverige. Ja. Sverige fanns inte ens då. Alltså med Europa överlag alltså. Igen. Ja, men precis. Så att det är ju så, nej men det är ju så, det är ju det här som blir att det kan starta konflikter bland människor för att det blir missförstånd oftast. Som nu alltså, jag vart faktiskt riktigt irriterad och jag sa det alltså, ni är ju bara ignorant, alltså det här är ju bara ignorant. Och det är ju outbildat. Alltså att uttala sig på så sätt. För har man inte kunskapen på två olika nationaliteter, då ska man inte uttala sig, tycker jag. Nej men precis. Men det är ju också det som rasismen är, att det är privilegien att vara arrogant. Ja. Alltså, det är ju liksom, jag behöver inte lära mig någonstans, utan det blir ju att jag tillhör fortfarande det bättre. Jo. Men det är ju samma sak som jag var i Colombia för 2 år sedan med min sambo och så. Och vi semestrade där och var där en månad och det liksom. Och så, du vet, men ska ni verkligen åka dit, det är ju bara droger och så vidare liksom. Och det blir liksom den här direkt, och sen när man kommer tillbaka och berättar liksom, så, för jag har ändå utbildning och kunskap inom en hel rad olika ämnen, men vi tar ekonomi bara som ett exempel. Alltså när man förklarar för folk, allt i Colombia är dyrare än här i Sverige, och det går som inte ihop i deras huvuden. Så, men hur kan du tänka? Det brukar jag säga, Colombia är inte ett fattigt land. Colombia har enorma klassklyftor. Det är 2 olika saker. Det är ju stor men man har svårt att förstå, som att när jag säger och visar videoklipp, jag visar folk jag umgås med som är colombianer och vad vi har gjort och hur det ser ut och allt det där, och de blir som, men det ser ju liksom mer välutvecklat ut än vissa områden i Stockholm. Ja, men det är så här, alla delar av det här samhället finns, med den bilden ni alltid får liksom presenterad för er, eller representerad för er i media och så vidare. Det är ju liksom att man vill ha de här tragiska berättelserna för det säljer. Och så går man alltid och zoomar in enormt mycket på kanske ett slumområde, och det är så här, de finns absolut, men det är inte helheten av en stad eller landet. Det är ju procentuellt kanske en stor del av landet, men det är ju inte hela landet. Men om jag säger så här, vi är ju på väg åt det hållet mer och mer här i Sverige också, med stora klasskillnader, klyftorna och allt det här. Och det har ju vuxit de senaste, 10 åren. Ja, absolut. Jag brukar säga det här också, att om man verkligen värnar om sitt land, eller där Sverige och alla de här som nu går mer åt extrem högerkanten, då brukar jag ju säga det, att då ska ni egentligen lära er av världen. Och det är för att det finns en sak som jag tror har hänt här i västvärlden, att man har ett väldigt linjärt tänk på sin historia och utveckling. Medan många andra länder som har funnits i, typ Kina har funnits i 4000 år, och alltså det finns många områden i världen som har en historia som sträcker sig flera tusen år. Då vet man att saker går i liksom, det går upp och det går ner. Det är mer cirkulärt än vad det är liksom så här, att det går linjärt. Eller hur man ska säga det. Och då tänker jag mig att om man tar till sig, för att det finns ju mycket varningsklockor av statsvetare från USA och Kanada och alla möjliga ställen, som av dem, för då ska man också tillägga, av de som vet vad Sverige är. De flesta människorna man ute i världen, de vet inte ens vad Sverige är, för vi är ganska små, men vi har ibland en självbild här i Sverige att alla i världen ser upp till oss, men de flesta vet inte ens vilka vi är. Bara så att jag får det sagt. Men i alla fall att de som vet, och kanske statsvetare eller ekonomer, säger att alla varningsklockor finns ju liksom i Sverige. Men vi kan inte se det, för att vi tror inte att Sverige kan bli liksom enorma klassklyftor. Vi tror inte att det kan bli segregerat. Vi tror inte att rasismen är så utbredd som den är i samhället. Vi tror inte att vår demokrati kan bli försämrad. Vi tror inte på att korruption kan hända. Men när man går runt hela tiden och aldrig tänker att något sånt här händer, det är då det händer. Ja, och allt det här finns ju redan, och det börjar man ju märka mer och mer. Det har alltid funnits, men man har inte sett det i samma utsträckning som man ser det idag. Nej, om men man precis. säger så.
Och då menar jag bara typ att ibland när man har diskurser och sådana där saker liksom att så här, men ta typ gängkriminalitet och liksom Colombia har ju haft en lång samhällskamp när det kommer till att bryta just gängkriminalitet och faktiskt karteller som är liksom steget längre. Men de som har verktygen och kompetensen för hur man ska göra och vad som fungerar och vad som inte fungerar är ju faktiskt Colombia. Men istället för att ta till sig saker, det var typ för något år sedan, då var ju hon som är utrikesminister, Maria Malmer Stenergard, hon var ju på besök i Colombia och hon pratade med Gustavo Petro, eller om det var någon som var justitieministern där, som jag tror var tidigare borgmästare från Medellin, hade ett samtal och hon frågade, de pratade om hur man ska lösa liksom gäng, alltså hur man ska lösa. Men jag tyckte inte att jag var inte övertygad om hon faktiskt tog till sig. Men kanske borde göra det. Men det lämnar jag åter sagt. Det får ju hon stå i försvara sig vid slåsset. Så det vågar jag inte säga. Jag ska inte spekulera om vad hon tog med sig eller vad hon lärde sig eller inte. Liksom. Men jag tycker inte att jag ser det liksom jag ser inte det i politiken i alla fall. Nej, det gör man inte. Och det är ju det alltså. De kastar ju bara skit på varann mer eller mindre. Men ingen kommer med någonting konkret. Det enda som de har kommit med som är konkret, mer eller mindre, fast jag tycker inte heller att det är konkret, och det bryter ju mot allt, det är ju att vi ska fängsla 13-åringar. Ja, men precis. Och det blir ju också det här med att typ, vi alla vet ju att det är ju Sverigedemokraternas politik egentligen som vi ser via tiden när det kommer till just de här frågorna. Och det var ju lite det som de övriga partierna fick ge upp för att få sitta i makten. Det var väl liksom det de säkert kom överens om. Okej, men det här, om all forskning och andra länder som har beprövat det säger att det kommer inte lösa problemet. Nej. Varför fortsätter man driva igenom det då? Jo, men det är ju för att partier som Sverigedemokraterna, de vill ju inte gå åt en riktning alla gånger som har stöd av forskning och fakta. För att det underminerar ju hela deras existens. De tror ju mer eller mindre inte på forskning och sånt där. Nej, men det finns ju en politisk poäng i sådana här etnonationalistiska och fascistiska rörelser. Man vill ju underminera fakta och forskningen. För att det är ju ett bra sätt att kunna uppnå totalmakt utan att någon kan granska en. Om allting bara är en tolkning och en spekulation, då är det ju ganska fritt fram till sådana krafter att ta sig väldigt långt. Men finns det alltid krafter, nej men det här går inte, det här funkar inte, ni har fel, det stämmer inte. Det bromsar ju dem. Jo, nej, men det gör ju det. Men det som är fascinerande här är att tyvärr så ser vi ju samma retorik över hela världen. Det är ungefär som att alla, alltså extremhögern och högern och alla de här, att de har exakt samma manus de kör efter över hela världen. För jag följer ju ganska mycket Sydamerika när det är val och typ sådana här. Och andra länder också. För jag är ju väldigt intresserad av det här med politiken och världspolitiken och sånt där. Och man ser, alltså det är på ett annat språk, men det är exakt samma grejer. Kriminaliteten, invandringen, sjukvården, arbetslösheten. Och det är ju liksom, du kan ju inte bara skylla allt på en folkgrupp, alltså ett folk på människor, utan det är ju ett systemfel. Allt det här, i grund och botten. Nej, men jag håller med. Och man måste ju kanske börja rannsaka sig själv när man sitter i maktens korridorer och tänka lite, okej, vi har gjort det här, vi har testat det funkar inte. Vi gör om, vi gör rätt. Vi tar lärdom av andra länder. Vi tar lärdom av sådana länder där det har varit karteller och hög kriminalitet. Och det landet behöver inte bara heta USA eller Danmark. Nej. Är du med på vad jag menar? Ja. För det är ju ganska... Jag kan säga så här, för mig är det väldigt ignorant att bara kolla USA och Danmark och säga nej, det funkar, vi ska göra som dem, fast i praktiken så har det aldrig funkat. Nej, men jag håller med. Och då är det fortfarande allt det där att man söker... Då är det här som jag ville komma fram till, som jag antar att du också är inne på, det här med att rasismen är ju det som är bromsklossen. Ja. Att istället för att lyfta blicken på hur andra länder har gjort som möter exakt samma utmaningar som de flesta andra länder, för vi människor liksom, vi bygger ju
även om vi har olika kulturer, olika typer av smak av musik, dans och hur vi rör oss, hur vi beter oss, så är vi fortfarande människor. Vi bygger ungefär liknande samhällen, men de ser kanske lite annorlunda ut. Men alla behöver infrastruktur, sjukvård, skola och så vidare. Va? Ja. Men då är det ju liksom rasismen på något sätt som blir bromsklossen, som jag nämner. Att man är för nonchalant att lyssna på andra länder utöver det man då kategoriserar i västvärlden. Vilket är ju ändå på ett sätt ganska ironiskt att Sydamerika tillhör ju någonstans västvärlden, men man på något sätt ändå inte kategoriserar in på att man kanske antar att de är, som vi pratar om, fattiga eller inte lika utbildade. Fast i mångt och mycket så är de ju betydligt mycket mer rikare och utvecklas, har en ganska hög utvecklingsgrad, högre än vad många delar av Europa har. Ja. Och det är det faktiskt många sådana här som åker från Europa till Sydamerika. Nu säger vi Chile, Colombia, Argentina, Brasilien och sånt där. När de kommer tillbaka så är de en shit alltså. Vissa grejer är ju mer utvecklade än vad de är här hemma i Europa. I våra länder. Man bara, vi trodde att det var ju tredje världen det där. Men det är ju inte det. Alltså, de är mer alltså, framåt i utvecklingen och i självständighet än vad många länder själva är här. Precis, och det är samma sak. Typ, jag har ju varit i Asien också när jag var ung och så. Och det är samma sak där också. Alltså vissa områden man var där, då var det ju som att man kände att man var liksom i en Star Wars-film. Alltså, jag hamnade i någon sci-fi-set liksom, så att det är så high-tech. Ja. Och så välutvecklat och sådär. Men det är ju det när man inte tror sig behöva lyfta blicken och inse sig att vi är inte störst, bäst och vackrast. Nej. Men då, om man tror det, då gör man ju ingenting. För då tror man ju att man är på toppen. Men det är ju det som är felet lite grann. Och det får ju mycket kritik just nu. Jag brukar lyssna mycket på, eller då var det att ta i, men du vet, man hänger med i diskurserna från europeiska ledare, men jag följer dem inte. Men ibland kommer det någonting som jag tycker är intressant att bara lyssna på. Sådär. Och det är ju många nu som har börjat, vet han typ Garnier, han som var typ premiärministern av Kanada, eller han som i Davos när var och pratade. Att liksom att the old world order is over. Alltså den här gamla världsordningen som väst har vilat på som trygghet för att så att ekonomin ska gå bra och att det ska vara stabilitet och fred, har ju liksom nu dragits under mattan på dem. Men det är ju så. Och nu börjar man kanske inse, vad händer i Afrika, vad händer i Sydamerika, vad händer i Asien? De bryr sig inte ens om oss längre. Och de börjar göra egna handelsavtal. Och deras utveckling går förbi oss. Alltså du vet att man, och de krafterna som vi har vilat på för att upprätthålla det här. Först var det Ryssland som vi köpte billig gas och olja från för att kunna bedriva våra liksom industrier. Så att alla kostnader kunde vara liksom rimligt låga när råvarorna var billiga. Det har försvunnit nu för att de gjorde sitt anfallskrig mot Ukraina. Sen har vi liksom USA nu som är trött på oss. Då försvinner nästa stora del som har vilat som en trygghet för oss. När det kommer till kanske till digital infrastruktur och stöd från försvar och så vidare. Och så vet man också, eller om de vet det någonstans kanske, men att vi har inte gjort någonting för att stärka banden mot delar av Afrika eller delar av Asien eller Latinamerika. Så nu rör sig ju alla mot Kina. Och det är ju det som är alltså, Kina har ju bara funnits med i bakgrunden, men sen har ju alla försökt skrämma lite med Kina och Ryssland och allt där och säga nej men de är ju farliga, de är ju hit och dit. Bara för att folk inte ska kanske börja göra affärer med dem och vice versa, alltså diversa saker, om man ska tolka det enkelt så att folk förstår. För det är ju som, man skyller ju allt på Kina, allt på Ryssland. Men de glömmer ju en sak, att det är ju därifrån den största utvecklingen kommer, och det är ju från Asien. Alltså, de utvecklas ju, alltså de ligger ju 20 år före i tiden än vad resten av världen gör. Utvecklingsmässigt alltså. Och det är ju nu tar jag bara ett litet exempel här. Om du tänker dig de här nya toaletterna som kommer där de spolar och torkar dig och allt det här.
Ja. Folk bara, åh gud vilken grej de har kommit på. Men snälla någon, det där hade de för 20 år sedan redan i det landet. Alltså bara för att folk ska förstå lite grann. Samma sak Afrika. Det är så synd om Afrika. De är så fattiga. De är hit och dit. Fel. Afrika är ju världens rikaste kontinent. Alltså egentligen i grund och botten. De hade inte behövt ha den fattigdomen, men det är ju exploateringen som har gjort att den kontinenten är som den är. Ja, men precis. Och det räknar man ju aldrig med i sina kalkyler, för att det skulle ju få väst att se ganska dåligt ut. Ja. Det finns ju en poäng att upprätthålla den här imagen av välfungerande demokratier och frihet. Och absolut, det är ju det för den egna gruppen. Men det är ju det bilar ju på en konsekvens av resten av världen ser ut som den gör. Ja, fast egentligen är de så demokratiska så som de försöker framstå att de är egentligen. Jag tycker inte att de är det. Jag tycker att det är lite mer än att de har som tagit på sig eller visar utåt att de är så stora och de är så demokratiska och de ska vara bäst och de ska veta allt och kunna allt och allt det här. Fast i själva verket så är det ju inte så. Ja, jag brukar ju säga det som så här att det finns alltid spekulationer inom termen. Men det är ju så att vi får ju ändå rösta och vi får ju ändå tycka vad vi vill. Och alltså, jag har det här samtalet just nu, så är det ju något form av tecken att absolut, det finns ju. Men just den här biten ska man komma ihåg att det finns på ganska många ställen. Men jag förstår ju det du vill komma åt, det här att vi säger att vi har demokrati i Sverige, men sen är ju typ alla partier typ mer eller mindre detsamma. Ingen skulle göra typ någonting som skulle kompromissa, alltså att våga ta en riktig kamp mot kapitalet. Och det är ju det mesta egentligen bara handlat om men alltså penningpolitik. Alltså, men ena året då vill en sida att vi ska sänka skatten och nästa året då vill en sida att man ska höja skatten, och så balanserar man allt här utifrån inflationen och så pendlar det mellan det här hela tiden, och så gör man säger man stora satsningar till skola och sjukvård och så vidare på miljarder vad de utlovar, men det är alltid bara någon procent i budgeten, och så skär man bort lite grann från den ena och så vilar allt på finans och allt det här där våra pensionpengar ligger och så vidare. Så det är ju det är ju demokrati absolut, men jag brukar ju säga att den är ju väldigt smal. Jo. Det är ju det jag menar, och det är liksom egentligen så funkar det ju kanske också i en diktatur, förutom att där får du inte uttala dig fritt hur du vill. Det är ju den skillnaden egentligen, för det är ju bara i Asien. Det är ju diktaturer där. Men hur lever folk? Hur har folk det i Asien? Alltså jag har ju pratat med många asiater och de blir ju förvånade att det är så pass dåligt, om man ska säga så, med vården här i Sverige eller i Europa överlag. För de har ju den skenet att Europa, Norden och allt där är väldigt rika länder och att här har vi allt och att vi lever som på moln, om man säger så. Ja, men precis. Ja, men det har jag fått höra från många också som är utomeuropeiska människor som även de som kommer från flyktingar man har lärt känna när man har haft ett deltidsjobb när man pluggar och sådär. Eller min sambo som forskar, och det är mycket människor som är från utomeuropeiska länder som är på de höga positionerna och i forskningen och ingenjörer och läkare och så vidare. Och många från Indien och så vidare. Och det är ju det här att många har ju blivit såld. Man tror att jag har ofta hört att man av de få människor som vet många av de här länderna i Europa, så kommer de hit och så blir de besvikna att den bilden Europa själva sålt in är som att det här är liksom en utopi. Men sen när de är och skrapar i samhället så är det som, det här var inte så mycket bättre än kanske den klassen jag är uppvuxen i Indien i, eller det var inte så mycket bättre än den klassen jag är uppvuxen i Pakistan, eller det var inte så mycket bättre än kanske Bangladesh och vissa från Kina, som det här är inte ens bättre, vi har det bättre hemma eller där vi kommer ifrån och så vidare. Men det är allt handlar ju också om referensramar. Det är också så här, kommer du från en krigsdrabbad situation, absolut, det är väl typ det mesta bättre än det, såklart. För det hotar ju ditt liv, eller om du lever i en enorm fattigdom då du liksom går hungrig om dagen och måste kämpa i veckan bara för att få mat för att överleva. Det är som, men nu pratar jag som inte om de situationerna, för det kan väl alla förstå att
i en sån situation så är ju allt bättre. Jo. Men om vi pratar om det här mellanläget där det handlar egentligen om materiell fattigdom, typ den delen av fattigdom som finns mycket i Colombia, de är ju inte fattiga på det sättet att de inte kan gå i skola eller att de inte har sjukvård eller vissa sådana saker, utan man är materiellt fattig jämförbart med kanske delar av den colombianska medelklassen och absolut att det sen den överklassen. Yeah. Att det inte finns en jämn penningpolitik på det som möjliggör alltså samma resurser för alla liksom. Men det är ju fortfarande att det möjliggör ju ett samhälle där de flesta ändå klarar sig. Ja, men det är ju det som är, alltså, men det är ju den, alltså om man säger så här, media har ju stor ansvar i det här också tycker jag, för de visar ju bara tragedier, det tragiska i de länderna. De visar ju inte det här som är bra. Nej, precis. Nej, men det går tillbaka till det här, nu pratar också om det här med varför många länder också väljer kanske Kina. För då får man också komma ihåg att det känns som att är det ett samtal här för någon dag som någon polare pratade om det, och jag sa liksom att nu när många pratar om att den gamla världsordningen är över, jag brukar säga som att den har liksom aldrig varit över, men den har aldrig heller riktigt funnits, utan det har alltid varit som egentligen det alltid är. Till allmänheten så säger man fina saker och lovord, kanske inte bara för att man vill bli omröstad i de delar av världen där vi röstar, men också för att man kanske inte vill skapa oro bland sin befolkning, och det kan skapa instabilitet, och det är inte bra för liksom ekonomin, börsen och samhället i allmänhet. Men när det kommer till det här att det riktiga, när man liksom sitter och förhandlar, då kan jag tänka mig att det är väldigt tufft, och det är mycket att vi ska ha det här och vi går ihop tillsammans, om inte ni, du vet, inte gör så, inte vi, och tills man på något sätt båda parterna kommer någorlunda överens, även om man kanske inte tycker om varandra. Man måste ju ändå ha någon form av diplomati där man liksom pratar och får göra uppoffringar och förhandlingar. Absolut. Men då menar jag bara att jag tror att det som hänt nu, det är lite grann att om man ska dra en liknelse, chefen har dörren öppen på sitt kontor när han sitter och förhandlar med en anställd, och förut var den stängd. Ja. Men det har nog säkert alltid låtit så här. Men att jag tror många nu, när det blir så tydligt att jag följer ju en hel del massa saker så här, och för att jag vill ju få liksom ett globalt perspektiv. Ja. Men det är sagt också, betyder ju inte att jag håller med allt, men det är viktigt att man bara ska höra allt. Ja. Så mycket som man kan komma åt. Och då märker jag mycket det att nu pratar ju många liksom, men vi till exempel, men vi gör det här om ni gör det här åt oss. Det blir mer så här lite forcerat, men lite metafor, att man tar till de musklerna man har. Utan det handlar inte så mycket om att försöka komma överens om demokrati eller ideologiska grejer, utan det är mer så här, vi har blivit, för då kommer jag till den här kopplingen då, som jag tänkte nämna där med Kina då kanske det är så nu att i många delar av världen så ni från väst vill inte att vi ska göra deal med Kina för att ni då anser att det är en diktatur. Men vad har ni att erbjuda oss? För Kina, de har byggt vägar i till exempel Peru, de har byggt en hamn som liksom öppnar upp handeln för Peru, som har varit extremt nödvändig och kostar flera miljarder dollar liksom. Vad har vi fått utav er? För i slutändan så handlar det ju alltid om what can you bring to the table? Alltså så här, om du vill att jag ska liksom välja era intressen, då måste ni göra någonting för oss. Och jag ser inte att ni har gjort det än, utan att ni har hellre satt oss i skulder, exploaterat oss, gjort oss fattigare och fattigare och fattigare och så vidare. Nej, men det är ju så. Det är liksom, det är ju bara att se nu med alla de här arancellerna som USA vill ha fört in i Europa och satt in, och bara för att man inte följer det han tycker och säger. Nej, precis. Det är ju för, om man ska hårdra det lite grann, nu kommer vi in lite på den politiska delen än lite mer. För om man säger så här, tänk dig när Ryssland invaderade Ukraina, vad hände? Dagen efter direkt, sanktioner och allt det här. Vad hände med USA när de invaderade Venezuela? Ingenting. Nej. Vad är skillnaden? Egentligen. Alltså om man tänker efter. För det är ju lika hemskt båda delarna. Gud ja. Men då kan jag tänka mig typ att, alltså om vi tänker så här. Det är också viktigt att poängtera här att jag är ju inte, alltså båda delarna gör ju fel i
internationell bemärkelse. Att du kan inte använda militär och bara gå in i ett annat land för det bryter mot själva folkrätten. Då kan jag tänka mig hur Europa rent strategiskt tänker att även om Trump typ är en fascist, vilket han är just nu är det väldigt tydligt att man kan säga det. Ja. Så är det fortfarande så att men det är på någon mån ett arv av är ju fortfarande någon form av en demokrati. Vi får ju se nu när det är mellanvalt år i år hur det kommer sluta och vad allt det här kommer leda till liksom. Ja. Men det är ju fortfarande någon form av en demokrati, men det är ju en försvagad demokrati. Ja. Och så kanske man tänker, men han går in för att ha en diktator, precis som vi nämnde tidigare, att Nicolas Maduro, det är ju ingen som varken du och jag supportar. Nej. Men det var också lyfta, väldigt viktigt att nämna också, jag supportar ju inte Putin heller, och det tror jag inte heller du gör. Nej. Utan poängen vi vill göra här egentligen, det är ju att sanktioner när man bryter mot folkrätt ska gälla alla länder, oavsett om det är ett land som har varit dina allierade kontra länder som historiskt sett vi har ansett som våra fiender. Absolut. Till exempel det Israel gör i Gaza. Ja. De ska också sanktioneras. Och där har man ju ändå satt in via Haag att om han kommer till Europa, då åker han fast. Ja. Men när det kommer till USA, där är man helt handlingsförlamade. Där vågar man knappt lyfta på ett enda finger. Ja, nej, det är ju samma sak. Han hotar ju Europa nu också genom att han säger att han ska ta Grönland och allt det här. Och får han inte som man vill så ska han ju gå in med militären. Man bara, men vänta nu, det är ju, ni är med i NATO allihopa. Ska du bryta dem mot överenskommelsen som finns? Vad gör man med artikel 5? Vad händer med det? Alltså förstår du? Det är så många frågor. Och det här är också en grej. Här är också en grej som jag tycker är så intressant att vi går in på här. För det här är också en grej som jag tror många inte känner till här i Sverige. Och det här NATO, det är ju inspirerat av något som heter RICO-pakten. Om du har talat om den. Det var någonting som myntades innan NATO. Det vill säga att om ett amerikanskt land blir anfallet så ska alla andra amerikanska länder hjälpa till att gå in. Ja. Och då kan man ju tänka att ett upplägg som ser exakt likadant ut som NATO, men det var ett upplägg som är för alla amerikanska länder från Kanada ända ner till Argentina. Ja. Har det följts någon gång? Aldrig. Nej, och då kan man ju tänka sig att om USA nu har tröttnat på Europa och ser nu världen på ett helt annat sätt från vad de tidigare har gjort, för de prioriterar ju sina intressen. Ja. Då gör ju jag slutsatsen att det är ju klart att de skulle offra lilla Danmark om det är någonting som skulle stå i vägen för deras intressen. Det är ju så. Men det som är hemskt här egentligen, det är bara för att det är USA. De får bete sig och göra hur de vill. De får inga sanktioner, de blir inte utslängda från VM eller de får inte vara med i fotbollen till exempel. För allt hänger ju ihop här om man tänker så. FIFA, de ger han ett fredspris för han anser att han ska ha fredspriset för att han har stoppat 8 krig. Till exempel sen att vad heter hon från Venezuela, hon som vann priset, där går och ger den till honom för att hon tror att hon ska bli president. Ja, Maria Corina Machado. Ja, Machado där. Och allt sånt där. Alltså man tänker bara, men alltså förstår inte folk? Det är ju samma sak som det här med när SD-arna säljer att det är sossepriser. Ja, men precis. Har du bara lite vett i huvud så förstår du att det är inte sossarna till exempel, nu tar jag på ett exempel, som styr världsmarknaden. Utan världsmarknaden styrs ju av världen och det är där oljepriset har varit ganska hög under vissa perioder. Och ja, då måste man ju kanske höja priset för att kunna köpa in det drivmedlet vi behöver och så vidare. Det var ju, jag såg ju en ganska bra jämförelse här. Det att han gick ju in år för år sedan 2020 tror jag och visade att fatpriset låg ibland på 170 kronor fatet säger vi och helt plötsligt så var det nere på 60. Det är ju en stor skillnad i pris. Det är inte konstigt på att det faller och höjs priserna hela tiden. Det är ju som inflationen, det styrs ju världsmarknaden. Det är ju inte landet som styr det på så sätt. Nej, men precis. Men det fattar ju inte folk. De skyller ju allt på vissa människor eller vissa grupper eller alltså, och jag tycker att det här handlar ju egentligen inte om att inte veta. Jag tror att det handlar om att man blundar och bara räcker ur sig hur som haver vad man vill.
Bara för att det är Jo, men fritt fram. precis. Och jag tror också att så här, det är ju så här, om man tänker tillbaka så här, från när vi var typ i bara stammar för flera 100 000 år sedan. Alltså, det var ju jobbigt att tänka på faror, så att man hade någon ledare som orkade ta i dessa frågor och hur vi ska göra för att besegra lejonet på savannen så vi har mat för dagen eller något så vidare. Så där, det var ju väldigt bekvämt och skönt, och samma är det ju även nu i våra avancerade samhällen. Men att liksom lösa de här problemen, och det kräver ju ett gemensamt engagemang, och är man en demokrati, vilket vi faktiskt är, så är det ju till allas skyldighet att dra sitt strå till stacken. Absolut. Att förr i tiden, det många är ju liksom befarar det när jag pratar med politiker, när jag liksom ibland hamnar i sådana situationer och så vidare. Man liksom, folk som är medlemmar i partier och engagerar sig på kanske folkbildning eller liksom fackföreningar eller vad det nu kan vara, eller i forum och träffas och diskutera saker. Det är inte lika brett bland den yngre befolkningen i Sverige som det var från den äldre. Nej, det är inte. Och det blir ju en konsekvens som man kommer se sen när kanske många 40-talister och 50-talister inte finns längre. Om man inte då börjar vända. Att det liksom, för det blir ju, för man måste ju förstå att det är som ingen annan som kommer ta hand om ens framtid, utan det är vi själva som måste göra det. Ja, det är ju så. Och jag tycker det med folkbildningen som du säger, det är ytterst viktigt. Faktiskt. Gud, att folk går och lär sig och bildar sig överlag. Alltså det spelar ingen roll vad det är, för allt leder ju egentligen i slutändan till en och samma sak. Ja, men mer eller mindre. Och det är det här. Jag tycker att vi lever i ett samhälle där man märker, alltså om du tänker 15-20 år bak i tiden bara, folk var inte lika ignoranta som de är idag. Nej, alltså, gud. Och det är inte en förolämpning, utan många tar det som en förolämpning också när man säger att det är ignorans. Att det är ignorant att uttrycka sig så eller säga så eller inte förstå det här på grund av att allt finns ju tillgängligt. Det är ju bara läsa och lära sig. Ja, gud ja. Ja. Men det har väl aldrig varit lättare för folk egentligen att ta reda på saker som det är idag. Nej. Det är ju, förr var man tvungen att kanske gå ända ner till biblioteket, så var man tvungen att leta bland böcker och nyhetsartiklar och artiklar och allt möjligt. Liksom, idag är det liksom ett klick bort. Och så får man ju också då lära sig att källgranska det såklart, för det finns ju en informationsmättnad på grund av internet. Så jag kan väl ändå säga någonstans att kanske källgranskningen har blivit lite svårare idag, för det är så många saker som man måste räkna in här. Men utöver det så är det ju lättare att kolla upp saker än vad det är. Men vad det var kanske på 50-talet. Ja, nej men det är ju, jag håller fullständigt med i det där. Och så sen tycker jag att folk har ju blivit mer egoistiska nu för tiden. Jo. Om du förstår vad jag menar. Alltså om man säger så här. Jag jämför med andra länder. Händer det något tragedi där, då går alla ihop. Och då fixar man det tillsammans, om inte regeringen vill fixa det. Men här så känner jag inte det på samma sätt. Här är det lite mer så här, nej men det ska vara lite lagomt. Vi gör lite bara, och då har vi gjort det bra. Då är vi jättestolta över oss själva. Alltså förstår du hur jag menar? Jag håller med till 100%. Och det kan vara också viktigt att förtydliga för folk. Man är ju inte egoistisk i den bemärkelsen som att man inte bryr sig om sina medmänniskor på det sättet. Utan att det finns en självupptagenhet dessvärre i detta land. Och sen om det har att göra med något här nyliberalistisk individualiseringstänk, I don't know. Men jag menar ju bara att, men däremot så kan det ju vara så att det här landet lång tid kan ju kanske ha varit väldigt skonade från mycket faror, så att det kanske bara har krävts det lilla. Och sen var det bra. Men de utmaningarna som vi står just nu inför, då krävs inte det lilla, utan det krävs ganska mycket nu. Ja. Det är ju så. Vi kanske måste sluta vara det här lilla landet lagomt. Ja. Är du med? Det är intressant, jag fattar. Det är intressant med lilla, alltså det är roligt, vi är ju lagom i vår bemärkelse, men vi är ju ganska extrem i världen så sätt. Men för att förtydliga ännu mer här då kanske vi också, om vi vill bevara där det lilla krävs, då finns det ganska mycket som måste göras nu. För annars finns inte det där lilla kvar. Nej. Och det är väl det man kanske vill förtydliga liksom. Ja, och det är ju det som man syftar ju på. Alltså det är ju inte så att vi inte ska ha våra... För när man pratar så här som vi gör,
då blir man placerad oftast i fack. Ja, gud ja. Du kanske har känt av det också. Och ofta så blir man placerad i det facket att man är kommunist. Och då alltså, jag får höra det ganska ofta, men jag fattar inte att folk inte vet skillnaden. Och, men det finns ju mycket däremellan också. Alltså, så här, ja. det finns ju också, jag brukar ju alltid, för att förtydliga, jag har gjort ett TikTok-klipp om det där, för att jag får ju också i mitt kommentarsfält att jag är extrem vänster eller nisis, och där har jag ju aldrig jag har aldrig i mitt liv ens röstat på Vänsterpartiet. Nej. Men om vi förtydligar där, då brukar jag alltid säga så här att egentligen säger jag, jag brukar prata om 3 delar. Det första är ju att min ståndpunkt i de mesta av de här frågorna, det är ju egentligen att jag tar avstånd från en afrocentrisk synvinkel. Och vad betyder det? Det är ju i och med att jag är mörkhyad och har ett arv från, eller är första generation egentligen från den afroamerikanska diasporan och ursprungsbefolkning i Amerikas. Och varför säger jag Amerikas och inte Amerika? För Amerika, då tänker man oftast USA. Amerikas, det är liksom härkomsten från hela historien av Kanada ända ner till Argentina, för att den har sett ganska likadan ut. Ja. Och då brukar jag alltid, där tar jag alltid liksom, där är liksom en grundpelare hur jag ser geopolitik och den politiska världen. Liksom. Sen min uppväxt i Sverige och det som har gett mig det eurocentriska perspektivet, då brukar jag säga att jag är progressiv. Och progressiv egentligen, vad det handlar om, det är att jag förlitar mig väldigt mycket på forskningen. Jag förlitar mig väldigt mycket på, men vad är sant, och de progressiva lösningarna framåt för att lösa det. Ja. Och till historisk mening i Sverige så har väl kanske sossarna och många, alltså den delen i alla fall, och i historiskt sett vissa delar även skulle kunna säga liberalerna innan de var så nyliberalism liksom, har väl också fallit lite under den falangen. Vi tar steg utifrån vad forskningen och vad liksom myndigheterna säger och vad vi har kommit fram till gemensamt för att tackla liksom samhällets utmaningar som vi har stått inför, och gör kraftiga reformer efter det liksom. Och det är väl där någonstans att jag har en av mina pelare, och det kan man också se lite grann i början av det här samtalet när jag förklarar det här med rasism och hur viktigt det är för mig att man kan inte bara säga att allt är tolkning, för det finns en poäng från ytterhögen att allt ska kunna vara det, för då kan de alltid säga, men vi är inte rasister, eller vi är inte det, eller vi är inte det liksom. Men det finns saker vi måste förhålla oss till, det finns saker som är välstuderat, saker som är skrivet, saker per definition vad någon har skrivit en bok om som är vad det är liksom. Ja. Det är ju så. Förresten, när du nämner det där, har du sett den här dokumentären som går på SVT? Hitlers DNA? Nej, jag har faktiskt inte sett den. Jag kan rekommendera den. Otroligt jag har hört om den. Otroligt bra var den. Då fick man i alla fall en grej klart för sig. För ofta så har man ju fått höra, och då har man ju som trott det när man har läst också, att det är väldigt sådana här författare, vad man nu ska kalla sådana här som kan, pratat om det och sagt att han hade ju judisk härkomst, alltså påbrå någonstans, men han hade ju inte det tydligen. Och då har man ju fått klart den biten, men då har det ju kommit fram andra bitar, och sen tycker jag att det är otroligt fascinerande att med ett litet blodprov från 80 år gammalt bak i tiden kan sätta ihop hela hans DNA-ram, om man säger så. Och ta delar, för de kollar ju upp en släkt också för att kunna konkretisera och vara 100% säkra på att det är hans blod. Och att det matchade, och att det kom ju exakt ut. Alltså, jag ska inte avslöja för mycket, men du måste se den. Alltså, den är, man tänker på wow, alltså vilken teknik egentligen. Alltså, det är ju, om den används på rätt sätt. Men det här är ju sånt där som min sambo jobbar med. Ja. Så att de hade ju pratat lite grann om den där. Jag vet ju jag ska inte avslöja någonting heller för någon som inte har sett det nu, som kommer sen lyssna på det här. Men jag vet ju liksom vad de har kommit fram till, och så här rolig information och sådär. Men jag har inte sett den liksom, så jag kommer nog behöva se den liksom.
Jo, nej, man blir ju helt alltså, man tänker bara wow, alltså det är ju inte alls så som man trodde. Alltså man hade ju vissa aningar. Det hade Ja. man ju. Men det, alltså, ja, man blir ju, jag vart ju så här bara, men shit alltså att de kan komma på så pass mycket på det lilla. Alltså få Jo. fram så mycket. Ja, det är helt fascinerande. Men vad heter det, det är ju alltså de här ämnena kan man ju diskutera hur mycket som helst. Alltså, men vad ser du som behövs göras? Om jag tänker så här. Vad hade du gjort för att förbättra allt det här och ge folk den kunskapen att förstå vad, hur allt det här fungerar med världen och politikerna och allt det här, hur det styrs och allt sånt där. För många fattar ju inte det. De lyssnar ju bara på en grej och så sen är det bra. Alltså förstår du vad jag menar? Jag kan säga så här. Det finns bara 2 sätt till att uppnå kunskap. Mm. Det ena är böcker eller att du studerar. Mm. Och det andra, det är att du upplever. Ja. Och med det sagt så, jag kan säga så här, jag har spenderat många år på universitetet. Jag har 2 kandidatexamen, jag har ändå pluggat utomlands ett år. Jag har läst massa kurser inom ekonomi och så vidare. Mm. Och jag kan säga det att det jag har lärt mig lika mycket utav det är ju såklart också att man har varit i arbetslivet. Mycket, det har lärt en jättemycket. Men också att man sitter med någon människa från en annan del av världen och pratar livet och hur folk ser på världen. Ja. Det är alltså, det är en sån ofantlig nyckel till kunskap och förstå hur komplexa saker är. Och att det är kanske är någonting som jag tror Sverige mer än någonsin behöver just nu. Och också för att vara tydlig, att det är så här, jag vill ju att det ska gå bra för det här landet. Jag uppskattar Sverige jättemycket, men jag tycker just nu att det här landet håller på att gå mot en riktning som kan ta kanske generationer att reparera om man fortsätter låta det gå åt det här hållet. Ja. Och jag menar bara att vid alla, vad ska man säga, alla nycklar eller alla verktygslådor för att reparera allt det här, det finns ju. Ja, det gör ju det. Så att till exempel det här med, jag har ju en namninsamling på mitt skifte. Om man vill gå in och supporta mig där också, då jag kräver från från utbildningsdepartementet att vi ska ha en bredare förståelse om i skolan så att vi kan motverka liksom rasism, där jag liksom ser att en lösning för att kunna motverka rasism och diskriminering och så, det är att när jag gick i skolan, kommer jag ihåg, då tyckte jag att det ibland stundvis var väldigt jobbigt att representationen var alldeles för dålig med människor som hade den bakgrunden som jag hade. Då menar jag framförallt kanske mörkhyade människor från Amerika eller ursprungsbefolkningen och så vidare. Och latinos. Vi har varit med och byggt hela västvärlden i över 500 år. Mycket av det som man tänker sig är, men det här känns typ USA-ish, liksom anglosaxiskt. Nej, det kommer inte därifrån. Det kommer från Västafrika. Ja. Eller det kommer från ursprungsbefolkningen. Utan det är västvärlden för mig är ju liksom en del med människor som är från andra delar av världen som har hjälpt till att bygga upp den här delen av världen av det vi firar och det vi tycker är bra också. Och att om man hela tiden, som är min då take på det, att man alltid liksom inte visar de här ansiktena, alla innovativa lösningar de har kommit på, alla företag de har skapat, vad deras kultur har medfört i liksom smak och mat och danser och liksom musik och arkitektur eller vad det nu kan vara. Om man alltid är osynlig och det alltid bara är vita män, då är det inte så konstigt att sådana här destruktiva krafter som kanske Sverigedemokraterna eller någonting annat liksom får växa, för att det låter ju rimligt då. Har man inte fått lära sig att den världsbilden de vill presentera är fel, då är det ju ganska lätt att gå åt den riktningen om man inte har fått höra eller fått en nyansbild av världen. Ja, nej, men det är jätteviktigt det du säger faktiskt. Och det är väl en sak där som jag tycker är viktigt. Sen utöver det då, om vi summerar vad vi har pratat om här överlag, att det är också, som jag sa tidigare, det där som var nyckeln till kunskap, att uppleva och att studera. Det finns som inga genvägar. Man kan som inte bara
sitta och titta på ett YouTube-klipp eller en podd. Även om det räcker långt, men att komma till den här djupare förståelse och kunskap, då måste man göra de där extra grejerna. Absolut. Absolut, och det är ju det som är viktigt. Jag brukar säga så här, kunskap ger dig makt. Gud, ja. Och jag har fortfarande hopp för... Ja, exakt. Det finns ju någon som kan missbruka det liksom. Ja. Ordet makt har ju också blivit som ett fult skällsord på grund av att det finns sådana som missbrukar det. Men att också makt, som jag menar, det är någonting fint. Det är också som gör att du har makten över ditt eget liv. Det är också en form av frihet att få bestämma. Absolut. Över sitt eget och sig själv och sin kropp och liksom sin kultur eller vad det nu är. Men att det får inte bli en frihet över andra. Eller att mitt är bättre än ditt. Därför har jag liksom tolkningsföreträde i alla offentliga rum eller i alla forum eller i alla politiska beslut eller alla ekonomiska beslut. Och det är då det blir farligt. Och dessvärre nu så är det liksom på den vägen vi är på väg. Men jag hoppas att det lilla jag gör kan ändå motverka det och att vi får en generation med människor i Sverige som är bättre än den vi är liksom. Absolut. För det är ju de ändå som ska leva vidare i den här världen, och det brukar jag ju säga också. Det är ni, ta hand om miljön också, för det är ni som ska leva vidare i den här världen. Ja, absolut. Och det är det som många inte förstår heller, typ med avsnittet på miljö också, bara att det här med att jorden kommer finnas kvar här. Alltså människan har ju någon tendens att tro att vi är liksom allmäktiga liksom. Men vi lever i max 80 år. Ibland kan vi till och med bli besegrade av en förkylning. Men att liksom, om vi sabbar vårt sätt att leva, jorden kommer fortfarande spinna, solen kommer fortfarande skina, haven kommer fortfarande finnas kvar, andra varelser och insekter kommer fortfarande existera. Vi fattar ju inte att vi förgör ju vårt sätt att leva så vi inte finns längre. Ja, för jorden har ju funnits i alla dessa miljontals år och klarat sig, men det har ju inte vi människor gjort. Nej, och det är så här, all den här kapplöpningen där man hör statsministern prata om att ska vi skaffa kärnvapen och allt det där. Sen vet jag ju att det inte ens är realistiskt, för vi har inte kanske den breda kompetensen, de naturresurserna och de pengarna för att göra det. Men att man ens går i de tankarna från första början. Jag fattar att det är oroliga tider, men lösningen är, alltså, om vi har någon som har bomber så är inte lösningen på det problemet mer bomber. Nej, det är ju inte så. Så sen tar det ju mellan 15 till 20 år att få igång hela apparaturen. Det är ingenting du bygger på ett par år bara. Nej, gud, det kostar jättemycket pengar. Och absolut. Du vet allt det här de säger att de ska satsa på försvaret. Och jag fattar ju såklart det. Det är klart att vi ska ha ett försvar och vi lever i en orolig tid. Men det här också att vara transparent här med var kommer pengarna ifrån. Folk måste ju fatta att det lånas ju. Ja. Och på lån då blir det ju räntor, och vem ska betala det? Ja, det är ju vi skattebetalare. Och då är det också det här, ska vi lägga mer pengar till försvaret och mindre pengar till skolan? Alltså man måste ju ta det från någonting. Va? Och det är så många situationer som jag tycker att det inte finns en bred uppslutning om. Är vi överens om allt det här? Vad kommer det innebära för vårt land? Är vi eniga om dittan och dattan? Och det är bara mer och mer splittringar och mindre framtidsvisioner och större berättelser om att vi kan bättre. Och det tycker jag saknar. Ja, och det är så. Och ekonomi egentligen, alltså den är inte så komplicerad. Den är väldigt enkel. Tar jag någonstans ifrån så måste jag fylla på någon annanstans. Alltså handlar du, det blir ju mindre på kontot. Då kanske du måste fylla på det kontot för att du ska. Och vad gör du då? Du tar ju kanske från spar eller från någonting annat. Så att, och för att fylla på det sparkontot, men då måste du jobba eller belåna det eller vad du nu vill göra. Så att allt handlar ju in och ut. Den som ska ut måste ju in på något sätt. Gud, ja. Det är enkelt. Fast många inte förstår det. Men jag har ju läst lite i ekonomihistoria. Det är alltid samma skick förklara. Som när jag berättade om det här i Colombia och alla priser var mycket dyrare. Och så folk kan som inte greppa. Alltså hur och si och så liksom. Men alltså det är alla de här amerikanska GDP och GDP per PPP och liksom gross national income. Men folk har som svårt att
förstå vad de där betyder och Mm. skilja dem åt och vad det egentligen innebär. Liksom. Och, ja. Men det är som med det skulle jag kunna sitta ett helt poddavsnitt till och bara prata ekonomi Absolut. och hur sådana där saker egentligen fungerar. Liksom. Men man kan ju tänka så här också, typ att om när folk far till Thailand och så bara, men gud vad billigt saker och ting är. Men det är ju inte billigt utöver att det måste vara fattigt. Det är ju billigt för att det bor fler människor. Och då blir det ju en större inhemsk marknad, vilket skapar en större konkurrens. Ja. Och till slut finns det bara en sak de kan konkurrera med, och det är priset. Så då, om du far till Luleå, då finns det kanske 4 bra hotell. Då kan de ta 1000 kronor per natt. Ja. Om du far till exempel Brasilien, på en stad på kanske 10 miljoner människor, då kanske de har 600 hotell bara vid ett område. Men har samma standard som Clarion. Men de kan inte ta 1000 kronor per natt. Då kanske de kan ta 500, för det har fler konkurrenter. Liksom. Ja, absolut. Och det är ju så. Det är ju, pengarna måste ju in på något sätt. Det är ju så. Ja, men det är ju så. Det är ju så, för de måste ju betala sina anställda och de måste ju betala allt. Så att på så sätt, allt handlar ju om konkurrens. Ja, men det är ju det. Ja. Så att har du lite monopol, då kan du sätta ett lite högre pris för att folk har som inget val. Nej. Men är det så att folk har många val, och standarden och kvaliteten och vad löner kostar och indraget vatten och lakan och vidare frukost och allting, liksom, då till slut blir det ju som att vad man kan erbjuda har liksom perfekt, alltså då blir det ju liksom priset kvar man kan slåss om. Absolut, men jag håller fullständigt med i det här. Och alltså jag måste säga så här, Jonathan, vi har ju pratat om allt det här, men fortfarande har vi ju inte pratat om dig, vem du är riktigt så. Men jag tror tiden håller ju på att rinna ut för man har en viss tid att spela in på. Är du med? 90 minuter per avsnitt där podden släpps. Men vad säger du om att komma med ett till avsnitt? Om du tycker det är intressant. Absolut. Ja, för det här är ju, jag tror att många kommer att lära sig någonting av det här. För du säger väldigt kloka saker och är väldigt påläst. Och det är ju inte alla som är det. Och det märker man, för många som kommer de berättar ju sin livshistoria. Men många har ju bett mig också att de vill ju höra lite mer om sånt här. Alltså att man går in lite djupare på vissa saker. Och då vill man ju prata med någon som kan och vet vad de pratar om. Och inte har suttit kanske och kollar i mobilen samtidigt som de ska svara på en fråga. Alltså förstår du hur jag menar? Ja, men jag fattar. Ja, så att jag tror att vi stannar här. För det är ju som en bra punkt att bryta på. För vi har ju tagit ganska mycket och vi kommer förmodligen att prata mer om det här i nästkommande avsnitt också. Där du berättar om dig själv, lite mer vem du är, och så sen kommer vi att komma in. För du märkte, vi kan inte hålla oss borta från att prata om de ämnena vi brinner för. Nej, det är svårt. Så att, men jag får tacka dig så hemskt mycket. Vet du vad du ska göra? Skicka mig alla dina länkar som du har på sociala medier och allt sånt där, så ska jag länka dem på poddens sociala medier så folk kan gå in där och kolla. Gå in och följ Jonathan också på hans TikTok. Gå in och lyssna, för ni kommer säkert att lära er massor bara av de korta videorna som han har där i de ämnena han lyfter och tar upp. Alltså jag kan säga det är väldigt bra. Han är väldigt pedagogisk också när han förklarar så att det fastnar det han säger, och han vet vad han pratar om. Så att jag tackar dig så hemskt mycket för att du tog dig tid. Ja, men jag får tacka själv också. Tack så jättemycket för att du uppskattar det jag gör, och tack för att jag har varit inbjuden på den här podden. Ja, absolut. Så kan vi ju höras vid här så. Och avsnittet kommer ju inte nu på måndag utan måndagen därpå. Alltså nu är det ju 6 februari när vi spelar in. Så att måndag, inte den här veckan som kommer utan veckan därpå. Så ni vet. Just ja. Jo. Men då får jag tacka er alla som lyssnar. Jag får önska er en trevlig helg.
tacka Jonathan än en gång och kom ihåg där Tack så mycket för ute. att jag fick komma. Absolut. Kärlek och respekt till alla och behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Tack och hej. Hej! Så